Jag visste hur man öppnade Vault Dooren. Jag visade dig hur man switchar items. Du satt ju googlade på sidan av. Nej, jag har spelat 3. Jag fan hittade inte hur man gjorde det där VATS egentligen. Det var jag som gjorde. Jag sa åt honom att googla det, men han kunde inte hitta det. Fan vad dålig det, Jonas. Ja, du visste inte ens om vad det var för någonting när jag sa att det fanns. Jag visste att det fanns. För jag har sett när min brorsa spelar. Ja, men spelar utan mig, Rob. Jag är så jävla värdelös och inte hjälper dig. Men kan man köra fler stycken samtidigt? Alltså, om vi skulle spela tillsammans. Kan man köra uppdrag och sånt, eller är det bara multiplayer? Det är bara single player. Shit, vad tror du? All the single ladies. Fan, that's true. Men nu har jag fastnat på ett ställe där jag måste bli bra. Och jag är sämst. Ja, jag såg det. Men det gick ju skitbra för dig. Du bara, skjut honom. Nej, jag ska gå in i pip-point. Ja. Du dog, eller? Jag såg det till och med också. Jag säger ju det. Jag är inte så bra. Vad hände? Min hund dog. Nej. Hey. Men nu är det så här att jag siktar inte så bra, va? Du har ju vats. Jag har inte siktat. Även med vatsen så gick det inte så bra. Vad är vats för någonting? Och så skjuter man en slow-mo. Det är sjukt verkligt, Oskar. Vad jag förstår. Det är verkligt stroget. Man kollar typ vad det är som tar mest skada, liksom. Coolt. Jag hade testat eller det. Armar eller liknande. Är du trött med eller? Ja, jag är seg. Jag är fan riktigt seg. Bra jobbat idag. Ja, samma. Trött i hela kroppen. Ja, jag med. Alltså, vi... Vad lagade du för mat, Tommy? Jag lagade såhär eko fucking svanenmärkt köttfärs. Jävla köttfärs från Ica i en grön förpackning. Oh. Men när jag kom hem så hade jag ingen matgrädde. Så jag gjorde det med mjölk. Det var okej. Okay. Du kunde inte bara skippa det. Nej. Jag måste ha någonting vitt i köttfärsen. Boogers and cum. Ja. Det är fan sjukt. Sjukt. Nice. Nej, Skyrim. Nej. Jag satt ute på. Jag kom. Ja. Nej. Det blir Lion. Fan. Vad ska jag ha för kläder på? Ska han ha kaninöron eller ska han ha jävla tandhalsband? Vad ska jag köra? Vad vill ni ska köra? Jag har 4 heroes att välja på. Du får köra precis vad du vill, Oskar. Det är... Du behöver en ny. Kör Leshmid. Leshmid. Ja, sån här fin. Kolla vad fina blir. Ska jag ha guldaxlar? Ja. Ja, det ska han fan ha, alltså. Fan, så jävla fancy nu, alltså. Damn! Axe. Och en axe. Jag hatar axe. Nej. Need a mid. Okej. Jag går safe. Jag går i skogen och trollar fram en ekor som blir överkörd. Okej. Okay. Jobbig mid där, Oskar, men det är okej. Okay. Oskar, köpte du en pin? Jag köper en egen pin, du fan inte. Nej, jag går mindre, men jag tänker inte köpa till skit. Fuck off, du får ingen. Ska du gå botten eller topp på rune? Jag går topp. Men gör det då! Oj, där missade jag dig. Oj, det där gör det är så kul. Nu måste vi spela vårt bästaste. Bästaste någonsin. Fan, men han gillar dig. Yep. Jag gillar också honom. Okay. Eller se till att du har, ja men du har tangos och du så jävla räcker det blir över. Ja, se till när dina tangos är slut i alla fall så kan du ju norpa mina jävla tangos för jag behöver ju inte någon så jävla pro. Nej, fan. Du gör det på mig för det är väl jävligt onödigt. Kör, nu. Snyggt, Oskar. Han ska dö. Snyggt, Melle. Och det är så vackert! Snyggt! Bra, grabbar! Nej, jag ska tillbaks. Fan, han är så jävla arg hela tiden. Ja, gör det där du, så snor jag din mana. Det är... Nej. Missing me. Missing. Ax! Jag drar ner till botten. Ja, vi kommer behöva dig. Nu kör vi. Gå in. Kan han stanna? Hohoho! He's almost dead. Kan du få iväg... nu blir gank. Nu dör vi allihopa. Ah, fuck. Jag kommer att dö. Ja, det gäller att du tar rätt nu då, Jonas.
He dead. Missing mid. Oh, jag gick in. Det där är riktigt. Ja. Snyggt Jonas, nice. Bra jobbat. Vi tar henne också, vi tar henne. Åh oh, jävlar vad jag dog ut av det där. Jag måste backa lite. Nej, bra, jag kommer. Jag vill vara med. Jag vill XP, jag vill XP, jag vill XP. Fan, får liv idag. Nice. Nice. Ja, jag fick den. Vad trevligt. Tack så mycket. Ja, dålig stämning nu där uppe, Oskar. Nu kommer vi fan precis upp hit. Ja. Bottentornet nere. Sprängt om mig. Run, sa jag. Run. Boom, tjaka. Ja, jag tar och sticker hem. När jag går till fyller. Mitten, där för lite. Fyller på lite liv och mana och allting. Eller? Du har Axe bakom dig. Jag ser. Kan du min duty död? Jag vet det. Jag skjuter på hand. Han är längst bak. Jonas, häng på här. Jonas. Ja. Let's do it. Smoke up. Kan du ta den där stacken då, Jonas? Your bottom tower is under attack. Jag tror Freddy började tröttna på oss. Mm. Ja, men jag har ult redo. Jag har allting redo. Ja, jag initierar då. Mm. Ja, du kan gå in skydd. Gå in och snor den. Oh. He dead. Mega ult. Ja, fuck you på den här nu. Mellan dig också ändå. Jag tänker uppe. Ja, jag står lite, jag står lite på. Vi kör bara. Alltså, vi måste bara bort det där. Ja, ta den. Jag tänker här uppe. Jag står här och bara... Så, snyggt. Asbra, nu har deras jobb varit allt för jävels. Japp, de kommer inte vara så glada på oss nu. Det här var lite overkill, Tommy. Ja, men han dog. Kolla så att de inte har stärkat igen. Det var det han skulle göra. You can't let them farm like this. Yeah, det är ju precis det vi själva gör också. Oh. Alla ska dö! Åh, oh, bakom! Ja, oh, jag blir helt jävla nermörsad. Bloodseeker kommer mot dig. Nej, där kom Axe också. Bloodseeker kommer. Ja, oh, Bloodseeker kommer. Skywrath kommer att bli mördad. Jag tror inte att det är så... Det är lugnt, Jonas löser problemet. Jonas löser allt. Jonas har... Jonas är galen redan. I'm sorry, master! Bye! Sån jävla killstil. Nope. Okej. Ah! Jag vill inte, jag vågar inte. Nej, 3000. 5000! 5000! 5000 är lej! 5000! Nej, han blinkar. En liten rackare, han bara försvann. Ja, alltså de... Jag hör att Jonas är någonstans och fuckar ur. Boom! Alla dog. Alltså det är lol att jag... En dogade. En dog. En dog död, inte död. Fan vad de köper tillbaks ju nu. Fattar inte. Jävlar vad folk där nu! Oj, jag håller på där. Oj, jag fick liv! Hur fick jag liv? Ta liv, ta, kom igen, kör! Hur mycket behöver jag? Fint. Har du inte min liv kvar eller? Kommer de ut igen? De vill alltså, de kör. Nej Jonas, du kommer ju fan dö där nu. Nej, det är lugnt. Hur mycket fan har du? 250? Ja, det är fan inte snyggt alltså. Snyggt. Fan, bra jobbat boys! Får jag spela Fallout nu? Ja. Håller på det där.